Den maximala syreupptagningsförmågan, den är väldigt viktig för skidåkningen. Här handlar det om att syresätta sin kropp på ett väldigt effektivt sätt. Och det här tränar du bäst genom intervallträning. Jag förespråkar två olika sorters av intervaller. Den första, det är när vi kör mellan 4-5 minuter och driver en puls på kanske 10-15 slag under din maxpuls. Här ska vi våga hamna utanför vår komfortzon. Vi ska verkligen våga ta i och känna oss riktigt trötta när vi har kört de här intervallerna. Sök upp en tuffare terräng och kör intervallerna 5-6 gånger där du har en vila på ungefär 2 minuter mellan varje intervall. Kom också ihåg att du ska ta i riktigt mycket på varje intervall du kör. Ja, det är bra Malin. Håller vi upp med blicken. Driv på med tekniken. Jobbar vi över krönet. Den andra typen av intervall ska du ha något lägre fart. Det här är en intervalltyp som jag kallar tröskelintervaller. Här strävar vi efter att köra 7-10 minuter långa intervaller som du upprepar 3-4 gånger. Ha en vila på ungefär 1-2 minuter mellan varje intervall. Syftet med intervallen är att kunna åka fortare under en längre tid på ditt lopp. Med den här typen av träning kommer du att utveckla din maximala syreupptagningsförmåga och du kommer också då att åka fortare framåt i skidspåret. Och du, våga gå utanför din komfortzon med 1-2 intervallpass i veckan. Jag lovar dig, det är värt det.